är det olagligt att filma en utslagen, däckad person i ett trapphus? under veckans gång så har det skrivs en hel del i media och i sociala medier om en känd influencer, Margot som hade lagt upp en video på en utslagen, däckad kille som låg i ett trapphus utanför hennes port efter min sagt massiv kritik i både media och i sociala medier så har Margot valt att plocka bort det här videoklippet och hon har också sedermera valt att gå ut och be om ursäkt för det här videoklippet på sina sociala medier det här videoklippet det upprörde väldigt många och företag som tidigare hade samarbetat med Margot har valt att dra tillbaka sitt samarbete med anledning av just det här videoklippet men om vi då återgår till huvudfrågan, är det olagligt att filma en person på det här sättet? att filma en person som ligger utslagen, däckad i ett trapphus? och i så fall, vilket brott? själva filmandet av en person i en sådan situation är faktiskt inte brottsligt man skulle kunna spekulera i brottet kränkande fotografering men kränkande fotografering tar sikte på filmande i en bostad eller i vissa specifika utrymmen som till exempel toalett eller omklädningsrum kränkande fotografering omfattar inte filmande eller fotografering av en person som befinner sig i ett trapphus så det är inte fråga om kränkande fotografering däremot finns det ett annat brott, nämligen olaga integritetsintrång den som gör intrång i någon annans privatliv genom att sprida bild på eller annan uppgift om någons sexualliv Bild på eller annan uppgift om någons hälsotillstånd Bild på eller annan uppgift om någon utsatts för ett brott som innefattar ett angrepp mot person, frihet eller frid Bild på någon som befinner sig i en mycket utsatt situation eller bild på någons helt eller delvis nakna kropp döms om spridningen är ägnad att medföra allvarlig skada för den som bilden eller uppgiften rör för olaga integritetsintrång till böter eller fängelse i högst två år. Det ska inte dömas till ansvar om gärningen med hänsyn till syftet och övriga omständigheter var försvarlig. Av lagtexten till olaga integritetsintrång så framgår det att det är inte är själva filmandet som är brottsligt utan det är spridningen som är det brottsliga förfarandet. Om man filmar någon som befinner sig i ett trapphus däckad och utslagen så är det i sig inte ett brottsligt förfarande men om man sprider en sådan film ja, då kan det vara brottsligt det krävs dock att någon av de här punkterna 1-5 är uppfyllda och det som ligger närmast till hans i det här fallet är punkten 4 bild på någon som befinner sig i en mycket utsatt situation men som ni hör så krävs det att det rör sig om en mycket utsatt situation en utslagen däckad person i ett trapphus är möjligtvis en utsatt situation men frågan är om det här är en mycket utsatt situation Högsta domstolen har faktiskt uttalat sig om en någorlunda likartad situation i ett rättsfall från 2020 det rättsfallet rörde en ung tjej som låg däckad och utslagen inne i en toalett och där kom högsta domstolen fram till att det rörde sig om en mycket utsatt situation vad skulle högsta domstolen säga om en utslagen däckad person i ett trapphus? ja, det ligger väl nära till hands att tro att även det skulle kunna bedömas som en mycket utsatt situation men det är inte helt självklart förutom det, förutom en mycket utsatt situation så krävs det dessutom att det rör sig om en spridning och den här spridningen den ska vara ägnad att medföra allvarlig skada för den som filmen rör det vill säga i det här fallet den här utslagna, däckade personen och här krävs det allvarlig skada om spridningen är väldigt liten och begränsad bara till någon enstaka person ja, då medför nog inte det någon allvarlig skada men om spridningen är till 300k prenumeranter ja, då är nog det här spridningsrekvisitet med råge uppfyllt och om de här rekvisiten som jag precis har pratat om är uppfyllda, ja då har man på objektiv grund i vart fall begått brottet olaga integritetsintrång kan man då i det här läget undgå ansvar för olaga integritetsintrång? ja, olaga integritetsintrång är ett uppsåtligt brott man skulle till exempel kunna tänka sig en situation där man filmar uppsåtligt men sen av misstag råkar sprida en viss film man hade alltså inte för avsikt att sprida själva filmen man skulle också kunna tänka sig en situation där man filmar en viss händelse men inte har vetskap eller kännedom om att man i den här filmen fångat upp någonting som är väldigt känsligt som uppfyller någon av de där punkterna i 1-5 att man inte hade uppsåt till att filmen skulle innehålla något sådant man skulle också kunna tänka sig någon form av situation där det har varit försvarligt att både filma och sprida den här informationen även då kan man undgå ansvar så, vad är svaret på frågan? är det brottsligt att filma en utslagen, däckad person i ett trapphus? svaret på den frågan är nej men om man sprider den filmen och personen bedöms befinna sig i en mycket utsatt situation ja, högst sannolikt gör man sig skyldig i det läget till olaga integritetsintrång hur är det då i Margås fall? med handen på hjärtat, jag tror inte hon hade ett ont uppsåt att hon på något sätt ville skada eller förnedra den här personen var hon däremot omdömeslös? och svar på den frågan är givetvis ja då har hon ju själv vidgått Har hon begått brottet olaga integritetsintrång? Ja, det vet vi faktiskt inte. Det vet vi bara om det här blir en rättsfråga om en åklagare och så småningom en domstol tar och tittar på det här först då vet vi om det här har varit ett brottsligt förfarande det var allt för idag! Jag hoppas att ni tyckte att videon var intressant, tryck på den där gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här youtube-kanalen Tack för idag. Vi ses nästa måndag.